Hej, här är Elis. GTA online på svenska. Ska vi se. Stuntrace här med Fyrhjuling. Stuntrace och Fyrhjuling. GTA online på svenska. Här har vi trailrex. Tågar och rälsar. Här är det kör upp för ballen här. Vi ska köra upp för berget här. Tänkte vi ska köra upp för berget. Så kommer vi komma upp till berget här. Bergskörning. Kom igen nu. Ska gå. Fasen. Det var segt. Vi gör det här fram och tillbaka här. Kommer man upp. Det åker ner. Det åker ner. Nej. Det åker ner här nu. De åker ner, oj, de åker ner. De måste komma upp. Försök igen. Ska gå. Hur viktigt är det här? Det går bra där. GTA online på svenska. Jag vill köra bergskörning där. Här ska vi gå. Här går vi. Bergskörning. Vi ska upp i berget. Kom igen nu, Fyrhjulingen! Kör! Kör! Vi kämpar! Vi ska upp på berget! Det ger oss inte, eller hur? Ska ni klara av det här? Klarar ni av det här? Kör upp på berget! Fyrhjuling! Kommentera här nere. Vi är uppe på Mount Chiliad. Kom igen nu. Får inte krascha, kommer vi upp till Mount Chiliad. Vi kör här. GTA online på svenska. Fyrhjuling på Mount Chiliad. Nej, vi krockade. Vi åker ner. Stopp nu, åker ner. Upp då. Pappa. Upp. Här ligger vår Fyrhjuling. Här ligger min Fyrhjuling. Det är fast. Det går inte. Så vi får avsluta. Avsluta videon här. För där ligger Fyrhjulingen. Den sitter fast. Så, bye bye!